Tjena Mistropsar och kör med Hampus slash Hamp400 och Sebbe slash Myroten. Halloj! Halloj! Nej, på skräp. Fy fan, det låg Hampus! Jag hade glömt att dra ut micken, så hej, hej, hej. Sebbe, vad gör du? Jag hörde dig hoppa från en hög höjd. Någon är med mig. Ja, det är jag. Akta! Sebbe på andra sidan här! Akta, spring! Spring! Jag satt in på en jävla blomma så trodde jag att det var ni, så fick sån panik och bara sprang fram. Ja! Hjälp mig, Hampus! Hampus, kom och möt mig, kom och möt mig, bro. Hampus, hjälp mig! Kolla ifall han är efter mig. Nej. Spring fram lite. Jag ska stå självmål, fan. Nu ska vi. Man får inte campa. Nej, jag campar inte. Jag bara chillar här. Jag ska inte vara hela matchen. Och det är camp. Ja, gå ut på det. Sakta, sakta, sakta. Du ska lägga åt höger. Du ska mot den där väggen. Oj fan, han råkar skjuta. Fan. Jag ser honom nu, så lugnt. Sen hoppa upp här. Hoppa upp på... Ja. Fan, du gick på stolpen, inte på de stängslarna. Här är vi bara för att du ska kunna hitta oss. På något sätt... Det är lugnt, jag vet det, så jag tar det lugnt. På något sätt ska man kunna komma över där. Man kan väl stå på dem? På vadå? Nej. Ramlar du så ner? Ja. Så trillar jag ner! Jävla skit. Akta dig! Hej Robin, du är Mike. Jag råkade slänga tecken och jag skulle slänga stun, fast jag kom på att jag inte hade någon stun, så jag tryckte fel knapp. Ja, skitsamma tecken, Nicola, hej.